och välkomna till Lack Islands! Hejsan, mitt namn är GoodGoat87 och jag är 9 år och bor i Västerås. Ah, void hole! Första lackeblocket var ett void hole. Jag fick på tuttis. Nu försvann våra... lapisar. Och nej, Corrupted Vision. Ja, det är kul. Det är den roligaste. Men det är en blä här inne. Blä! Ja, nu flyger jag här. Inomhus? Ja, inomhus. Det är så drygt. Jag det är har... bättre ifall det borde... Utomhus. Nu, jag fick ett svärd här. Nej, men fy fan. Ja, jag kommer dö nästan. Is dead. Ja, det är bra. Kan du ramla ner nu, gamla gubbe? Kom igen, ramla ner. Där är jag. Åh, så sweet. Har du... Nu lever jag, mår bra. Har du food? Nej, jag har inte skaffat det än. Jag flög upp precis när jag skulle hämta det. Nu gör vi så här då. Så, vart tog du vägen? Där. Jaha! Har du Regemond? Ja. Jag har... Vad har jag? Shotgun bow, sharpness 2 svärd och en dragon breath. Ja, ah, trevligt, trevligt. Ska ja. Vi... Jag har ett stensvärd, för jag har sten på mig. Jag har ett stensvärd. Okej, okay, ja, då gör jag det. Men sharpness 2. Ja. Gör en pickaxe så att jag har smält 3 järn och gör en järnpickaxe och tar digan. Ja, det kan vi göra. Ska bara göra en stenpicka först. Brukar inte vara 2 hus på de här banorna? Det inbillar jag mig. Det kan det vara, tror jag. Det kanske är olika. Så då gör vi 2 järnsvärd. Du behöver inte göra svärd åt mig om du har järn. Okej. Okay. Nej, då tar jag det själv. För jag har sharpness 2. Jajamän. Ja, det är fan nice. Ja, det är det. Så. Jag håller på att ta lite block här så vi kan ta oss härifrån. Ja. Jag har en potuttis och en katt. Okej. Du har inte heller armor då? Nej, ja, byxor fick jag faktiskt nu. Aha. Med järnblocket. Nice. Ja, ah, okej. Okay. Ska vi smälta lite järn, eller? Ja, det kan vi göra. Det finns diamanter där ute med. Ja, det skulle jag tagit om jag hade haft järn, ja. jag gjorde byxor av allt. Jaha! Men vi kan smälta ihop en järnpicka kanske. Och ta diamanterna och så gör vi typ... Ja, det var 4 tror jag. Ja, det är ju typ 2 svärd då. Ja, det är sant. Ja, men vi gör det. Vi gör en liten överlevnads-let's play här på vår lilla ö. Ja, det kan vi absolut göra. Det är inte mig emot. Jag trivs bra här. Jag trivs bäst i öppna landskap. Miau! Nära Arne vill jag bo. Fan, finns det seriöst inte mer mat här? Men det behövs nog inte. Jag har 7 kvar. Det borde räcka rätt länge. Ja, jag har ätit några stycken redan. Ja. Jo, det är jag ätit 2, men det är jag. Det finns inget... Är det kobbel här som är här? Jag vet inte, det kan vara. Jag går och tar diamanterna. Jag tar den där stenpickaxen så... Ja! Så minar jag järn. Yes! Då gör jag 2 diamantsvärd till oss. Ja! Blir skitabra. Skitabra, säger jag. Fan vad vi äger. Vi går från 0 till inget här, vet du. Ja! Från 0 till inget. Tänkte jag lite efter trä här, men det fanns ju för fan i hela huset. Ja, såklart. Det fanns i hela huset, såklart! Ska vi äta hela maten, såklart! Ska vi diska hela fatet, såklart! Vi är duktiga i köket, såklart! Jag gör ett par dojer här nere. Mm. Kan vara så, nu har vi svärd! Men inte bryter bena! Ett svärd! Oj, du slängde det så det... Ja, jag tar upp det igen! Ja, det finns... Jag kan mörda kossa här uppe! Men, var det kor här? Jag hade en spånko. Jaha! Så du kan äta din favorite mat där nere. Ooh, I like... A glove. I like a glove. Mm. Så ser du... Nu har du... Där ligger 3 järn, ja. Och sen ligger 3 uppe på ugnen. Okej. Okay. Så har vi 6 järn. Jag har ju byxor, du har skor... Ja, men vi tar ju en hjälm till dig själv då. Mm. I can do that. I fix en helmet. Helmetsoid. Helmetsoid. Nej, fan, ska vi dra eller? Ja, jag tycker att vi gör det. Här brinner och folk ramlar ner och... Mm. Känns som ett bra tillfälle att gå över. Ja, jag gillar det. Oj, här. Ja. Tut,
Det här blir bra. V16 är... is hacking. Ja, oh, okej. Okay. Ah, trevligt. V16. Ja, då håller vi oss... Det är knockback. Det är knockback. Jag tror inte det är så vanligt med hacking här faktiskt på 1.12. Nej. Så jag tror att den spelaren bara är bra. Ja, eller också laggar den. Ja, det kan också vara. Ja, precis. Man vet ju inte. För ibland laggar folk och står stilla i luften så de flyger och håller på. Ja, jo, jaha, precis. Du tog den vägen. Ja, jag tog superväg. Ah! Äckel! Vad är det jag blev? Är det Void där under? Nej. Det känns som att det kommer någon där som helst nu. Kan det ja, vara så? Ja, det kan det mycket väl vara. Jag fick så här, det vart års här. Ja, jag såg det. Här finns det mat här uppe om du vill ha mer. Det vill jag nog ha, tror jag. Mm, kom upp så kan vi stänga in oss här. Ja, jag håller på att norpar alla diamanter här bara innan någon annan kommer och gör det. Ja. Ja, nu är det... Det är... Ah! Ah, det är den här! Jag är död. Det är V16! Det fanns, det var... Okej, okay, han är en hack. Det fattades ett trappsteg på trappan så jag kom inte upp. Nej, han tittade inte på mig när han slog. Gjorde han inte det? Nej, det var en fuskare. Fan, jag fick sån panik. Jag skulle upp för trappan till dig med alla diamanter och då kom jag inte upp för då fattades det lägsta trappsteget. Det vart sprängt tror jag av bläckfyrren. Det är bara upp på hästen igen, ser du? Eller ja. Så skiter vi här och tar en ny. Vi går upp på hästen igen, tycker jag. On the road again. Det är lite våran grej. Vi tar den här brukar vi vinna på varje gång. Ska vi ta tre? Fyra. Quick play brukar jag ta på bara. Ah. Kom in. Men nu tar jag diamantblock här. Jag hade aldrig använt wanden. Vad fick du för wand förut? Jag fick faktiskt en bro-wand, men jag tänkte inte på det förrän jag dog typ. Ja. Jag fick Dragon Breath. Men den hann jag inte använda. Den är trevlig. Bara mina massor med diamanter så hinner jag inte ens titta på dem innan jag dog. Nej, men det är töntigt när man kör auto-aim och sådär. Ja, killbot. Killbot kanske heter. Nej, jag vet inte vad det heter. Nej, jag bara hittar på. Ja. jag tog Bond igen. För att jag ville ha det. Jag tycker... Okej, okay, jag kör också där. Wand! Så! Och jag får... TNT Wand! Åh, här är Ender Pearl. Ska vi dra direkt? Oh, jag vill ha svärd. Eller ja... Jo, det kan vi. Vi tar lite mat här bara. Ja. För det vet jag inte om det finns i mitten. Nej. Precis. Jag öppnar alla block också för att se om vi får något vapen eller någonting bara. Jag fick osynlighetsbond. Ja, jag med. Ja, så har vi ett block. Då hoppar jag över. Hopp! Ja. I'm yes. Over. Yes, yes. Massa potion. Och sköp! Så. Här får jag ett svärd tror jag. Det fick jag inte. Jag fick en shidwand. Ja, kan man hoppa över här? Ah, slime missar! Slime! Och... Slimus! Kommer jag det är någon här! Jag har pilbåge! Det är en stormtrooper! Han känner igen oss! Hur kan han göra det? Potions? Kan du göra diamantsvärd åt båda kanske? Det kan jag göra om jag hittar trä någonstans. Ja, precis. Nej, det är någon där! Ja, vad fan vill du? Spring! Jag mördar med pilbåge! Han hackar! Alltså, han laggar, inte hackar. Aj, han fick mig! Nej! Vad är det här? Regen. Jag blev det. Jag måste göra mat. Vad fan, jag behöver... behöver ha den där workbenchen här borta. Ja. Fan, jag har ju inget trä heller. Jag kan inte göra någon svärd. Jag skjuter bort dem ifall de kommer. Ja, jag måste ta trä här. Yes. Jag måste ha pinnar. Jag håller pilbågen uppe. Ja. Så. De verkar inte vara här. Jag tror inte de går åt vårt håll alls. Jag gör mat nu. Måste få upp mitt liv. Ja, du har ingen mat. Så, nu. Här har du svärd. Yes, tackar! Oj, de skjuter! Shotgun bow, ovanifrån. Alltså, ovanifrån? Vilken jäkul! Ja, men Slimus! Måste jag ja, men fan, nu har vi ju i alla fall lite grejer. Ja! Här, ta här shit. Ta här shit! Ta här shit! Vad är det här för potion? Swiftness? Ja, det... Ja, du kan få lite swiftness här. Åh, oh, quest! Jag tror inte... Nej, det var ingen superspeed, nej. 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 Jag ser den där droppen där. Ska vi... Jag har lite byggblock till dig om du... Jag fick byggblock nu faktiskt här i en... Ja,
fick jag här då? En pilbåge. Japp. Yep. Då gör jag en pelare upp här så bygger jag upp mig och så ska vi putta ner den jäveln. Ja, jag kommer jag också. Är på väg. Yes. Se vart han tog vägen. Är han fortfarande uppe? Då jävlar ska han få spö. Ja, absolut. Nu kommer DDG. Herren på teppan. Herrarna på teppan. Herrarna är täppta i näsan. Han, där står han. Jag ska putta ner han. Pow! Haha! Jag fick han! Det fick du! Good goat 87 strikes again! Och pow! Ta en TNT vet jag. Oh, jävlar vad långt jag kastar. Är du som är här nere? Nej. Är jag här uppe fortfarande? Japp. Vad är det där? Det är bra här uppe. Här måste jag bra. Ja, absolut. Gå över då. Bling! Kan de... Kolla, nu är det tre stycken där. Skjuta lite på... Jag väntar tills min wand laddas upp här. Så jag kan skjuta mer på dem. Ja, det låter bra. Spräng upp skiten. Ja. Det är den som på väg upp till oss nu. Det är det. Jag har knockback-svärd. Yes. Han dog inte, men han flög åt helskott då. Ja, fy fan vad han flög bort. Åh! Vad snyggt jag la den på bron där. Oj. Jättebra. Var det bortspräng? Ja, okej, du träffar inte alls dig. Nej, de var så långt bort. Ja, men här har vi fan bra alltså. Vi står bra här. Det är han som inte dog som jag slog ner. Har ett liv. Aj! Vem är det som skjuter på oss? Aj! Det jävlar där nere. Fan vad jag tog skada. Massor med skada tog jag. Ja. Aj! Det lät som det var fler än jag som gjorde det. Jag har ett slag kvar med knockbacksvärd. Ja, exakt. Det är två slag på den. Eller tre. Ja, det är en it's a gun. Nej, ta TNT. Jaha, tog de med till mig. Ah! Det är någon som spränger här. Någon som har TNT-båge. Ja. Åh, oh, jäklar vad de spränger! Men fan så skjuter! Vem är det som är så dum i puve? Är det inte cooldown på en TNT, på en explosiv båge? Jo, men inte så jättelång. Nej. Ja, jag märker det. Spränger här uppe, nej. Nej, det är ända nere. Men det sprängs ju hela tiden. Hela tiden? Oj, den där kan jag skjuta ner. Ja. Nej. Laddas upp då. Vi kanske borde gå ner och hålla på lite. Här kommer TNT! Det skulle vi kunna göra. Det är någon här. Det är någon rakt här under mig här. What? Rakt här, bara något block ner. Jag såg namnet. What? Typ under den där konstiga ullen där som är helt rak och konstig. Den raka ullen. Den här. Den du står. Nu slog jag sönder mitt knockbacksvärd på dig. Nej! Jag skulle peka. Men vadå? Ah! Nej. Nej, jag tänkte väl. Det var någon här. Det var ett namn här. Voilà! Det hade varit coolt ifall det hade varit någon där. Men det var ett namn precis. Au! Det här rakt över på andra kullen där. Jajamän, den på våran nu här uppe. Vänta, TNT! Oj, oj, oj. TNT One. Det har jag med! Här, varsågod tillbaka, hörru! Ta den där, du! Jag puttar ner han! Det gjorde du. Han överlevde. Det gjorde han inte. Jaha, han åkte ut i voiden till och med. Japp. Hejdå! Vi tar alla! Fan vad vi puttar ner dem! Snacka om herren på tuppan! Ja, och det är ju också titeln på videon kan jag förutspå. Det kan du förutspå! Det är en kvar, ska vi gå och bara jaga i världen? Ja, vi jagar ihjäl den! Vart är den någonstans då? Här är det! Ser du den? Jajamän, den är här! Ah, där! Bling! Ah! Där ramlade du ner. Dog du? Nej. Gå in i TNT igen. Oj! Kolla nu när jag dör här snart varför jag jolar. Jag är hungrig och grejer här. Jag har också TNT on. Den är ju en tjänta svärd! Haha, men tar du inte! Jag spränger han i trädet. Nej, det studsar bort. Han hoppar ut. Han ramlade ner. Ja. Ja, han ramlade. Ja, vi tar den. Han det var ju vi som puttade ner han bakifrån. Ja, det var det. Han var rädd för när det där du kastade. Ja, TNT som studsade bort och inte alls var nära. Du hade en TNT-wand.
Jag fick det. Det var i en grop där vi hoppar ner nu. Aha! Okej. Okay. Mm. Det missade jag. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och prenumerera också ifall ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon!